Det var min lille son. Vi kommer varje morgon här. Alltså, om vi inte har bestämt att vi ska mötas på plats så är det alltid här. Då sitter de... Jag kan ju vara lite sen ibland, jag som är chef. Så då får de ju hellre sitta här än att stå ute någonstans och frysa. Så då möts vi alltid här på bygården. Så finns det kaffe och... Vi håller på att ska resa stommen idag. Och då behöver vi lite skruv och lite mera reglar. Så tar man med sig lite reglar på morgonen och... Ja. Och så brummar man ut till själva bygget där grabbarna, Tony och Håkan, väntar på mig. Morgon, morgon. Nu har vi hämtat lite reglar och grejer från bygg-Ole. Och lite skruv och sånt. Och Tony redan har tagit med sig. Så ja, nu ska vi köra igång här lite. Se vad grabbarna håller på med. Är ni vakna? Nu ska jag då bygga ihop de här två huskropparna så att det blir ett och samma hus med samma höjd på golv och allting sånt. Just nu håller vi på att resa väggar, alltså lägger reglarna bredvid varandra, ritar på så att allting hamnar exakt lika. Och sen så bara reser vi upp väggarna, ungefär som man beställde från fabrik så kommer, men vi gör det på plats allting. Vi har köpt allting, allt utom betongen kommer från bygg-Ole. Man har ofta så här, ja nu ska vi ha grejer, då ringer man och det funkar. Bygg-Ole Värmdö som vi handlar mest på har en väldigt bra säljarsida som alla tycker att det är väldigt, ja, det är trevligt att vara där och man busar lite med dem och lite så. Så det är kul. Så här fort går det att bygga en vägg. Tala inte om det för kunderna. Det är ju gamla gubbar liksom. Så man får stå ut med mycket, mycket tråkiga torra skämt och sånt där och de driver lite med en, men det hör till liksom. Det är så man lär sig. Vi är moderna också emellanåt. Modern hårdrock och sånt, så att det... Ja, då kör vi! Japp! Du håller koll där nere, Tony. Ja, så reser man en vägg. Ungefär så. Så det är inte så mycket svårare än så att bygga hus, utan det är nästan som Martin Tinell säger. Bara nästan.